Då har vi kommit till decimaltal. Jag ska välja två decimaltal. Det ena är ett större än det andra och visa att räknereglerna stämmer. Så väljer talen. Vad ska vi ta för någonting? 17,5 och 18,5. så Och Sen ska vi summera. Då tar vi räkneregel 1. 17,5 adderat med 18,5. Ska vi se. 17,5 plus 18,5. Vad blir det för någonting? Det blir 36. Och så tar jag räkne 2. Och då skulle jag ta 18,5 i kvadrat. Minus 17,5 i kvadrat. Och det här blir då. 18,5 i kvadrat. Det är 342,25. Och så ska jag subtrahera med 17,5 i kvadrat. Det här är 306,25. Och så tar jag 342,25. Minus 306,25. Och vad blir det där? Jo, det blir också 36.